Så Jag ska lösa den här ekvationen. och Det här då blir B är lika med halva koefficienten där med ombytecken Det är minus 7. Plus minus kvadratroten ur. Minus 7 i kvadrat. Det är 49. Och plus 13. Det blir minus 13. Så B är lika med minus 7. Plus minus kvadratroten ur. 49 minus 13. 49, 39, det här blir 36. Kvadratroten ur 36, det är 6. Så b är lika med minus 7 plus minus 6. Så den ena lösningen blir då minus 7, minus 6. Det blir minus 13. Och den andra lösningen, det blir minus 7 plus 6 som blir minus 1. Så svar här. Första lösning minus 13. Andra lösning lika med minus -1. Sådär.